Oslo meddelas att den tyska kapitulationen nu är definitivt klar. Tyskarna har med klockan 4:20 natt betraktat som krigsfångar. Mina damer och herrar, som några av er kanske redan har hört, så har vi idag fått fred i Europa. Suzanne, bienvenue à Stockholm. Merci. Peter. Hej. Det här är Suzanne. Hej. Ja, en kvinna. Ja, från Frankrike. Judina. Hon blev rädda från ett utrotningsläger, så jag har lovat att hjälpa henne. Jag vill ha bort den där utländska kvinnan från restaurangen så fort som möjligt. Vet du vad Peter har för framtidsplan? Är du rädd för konkurrens? Nej. Jag hoppas bara att han förstår att det är jag som sköter restaurangen. Är det? Det vardagliga, menar jag, mamma. I slutändan så bestämmer du såklart. Klubben var min idé. Det är jag som har skapat den. Inbilla dig inte att en karriär inom restaurangen är en möjlighet för dig. Vi får väl se. Jag vill att maten ska serveras som den är, bara. Utan några konstnärliga uttryck. Så inga onödiga garnityrer, inga rädisor skurna som rosor. Vad styr att lära mig att laga mat? Vad är det för fel på mina etis? Hej. Hej. Restaurangen vi kan bli tvungna att stänga. Ja, det var ju inte mitt fel i så fall. Skit i vems fel det är. Nu handlar det om restaurangen. Om du måste välja mellan dem, så bestäm dig kvickt. Men det blir bara värre ju längre du väntar. Och det som är det bästa för restaurangen kanske är det sämsta för min familj. Säg vad du vill att jag ska göra. Det är vår tid nu. Din och min.